Vi är på väg till Tryckkammaren. Det är... Vi håller på att bygga om en hel del här på Östra. Men det ligger här på Rondvägen 5. Och jag är alldeles strax där. Passerar nu akutmottagningen. Och då är det inte långt kvar. Då är det bara runt hörnet här. När man kommer till Tryckkammaren så får man ju vänta på att alla kommer i tid. Så det finns tid att socialisera här lite och samla ihop sig inför vad som kommer att hända. Joakim som är sköterska har varit i herrans massa år där. Han håller en liten samling vad som kommer att hända, vad vi ska tänka på och vad vi ska inte göra. Sen får man byta om till såna här blåa härliga kläder. Och här är Tryckkammarslussen som man använder om man behöver gå in och ut i Tryckkammaren. Och själva huvudingången är på kortsidan här borta. Den är ju ganska stor. Man gör ganska mycket annat i en tryckkammare än bara tryck och dykare faktiskt. Och Joakim pratar mer om det. Det är ganska mysigt där inne. Trycket kommer gå ner till 50 meter. Och man får tryckutjämna hejdlöst nästan hela tiden. Mycket, mycket mer än under ett dyk i vatten. Så alla tryckutjämnar. Och då säger Joakim att nu är ni på en meter djup. Och de har tryckutjämnat kanske 20 gånger. Och långsamt, långsamt nu höjer han trycket. Tills det kommer ner till 50 meter. Vi är nere på 50 meter här. Då börjar stämningen bli lite uppsluppen. Det skrattas ganska gott. Man delar ut ett seniltest som man gör för att testa om människor är senila. Och det går väl sådär för vissa. En del klarar det bättre och en del klarar det sämre. Det finns ju inget rätt och fel, utan det som händer är att du upptäcker att det är svårt att få hjärnan att jobba på 50 meters djup. Och det vi andas är helt vanlig luft, så att djuprusningen är ganska påtaglig för de flesta. Som ni hör är rösterna lite pipiga. Det går inte att vissla, det går inte att klappa händer. Man känner luften mellan fingrarna när man drar handen fram och tillbaka. För att luften är så pass tät. Sen släpper de på trycket. Och gör så att säga en uppstigning. Den går långsamt uppåt och görs i flera steg. Det blir ett snabbt dekompressionsdyk man gör med dem. Använder en väldigt, väldigt snäll tabell. Så det är egentligen ner och upp bara. Och sen gör man tre stopp på 9, 6 och 3 meter för att jämna ut trycket i kroppen innan man får komma ut. Där är en mätare som man ser hur djupt ner man är. Så här ska bara vara 5 minuter upp på 3 meters. Nej, på 6 meters stoppet. Efteråt är det fika. Och Joakim berättar om verksamheten i Tryckkammaren och berättar om dykarsjuka, om gas i kroppen och vad man gör mer än bara behandlar dykare i en tryckkammare. Sen får man gå hem. En upplevelse rikare i Tryckkammaren. Och jag hoppas att ni hänger med nästa gång. Vi kör väl en till sån här i höst, tänker jag mig.